Ja, då sätter vi igång presskonferensen efter matchen Djurgården-Västerås. En match som gästerna vinner med 2-0. Vi har Carl Helmersson och Johan Garpenlöv med oss uppe på podiet. Och vi gör som brukligt att vi börjar med att be om gästernas tankar efter den här matchen. Ja, men det är klart, jag är nöjd att vi liksom kommer tillbaka efter den insatsen som vi hade mot Mora senast. Var vi inte alls nöjda med, och just det här att vi kommer hit med annan attityd, det är väl egentligen där det grunden till det hela, kan jag tycka. Jag vill bara titta på antal täckta skott bland annat. Vi är beredda på att betala priset. Jag tycker vi är mycket stabilare liksom i vårt försvarsspel. Sen är det klart att första perioden, nöjd med att komma ut och liksom få första målet också, är viktigt på bortaplan. Vi gick lite tunt på folk. Utgick där, så vi gick stora delar av matchen på tre lines också. Så jag är grymt nöjd med grabbarna. Tack för det. Johan Garpenlöv, Djurgårdens tränare. Vad säger du efter den här insatsen? Jag gratulerar först. Västerås satt i segern. Vi är naturligtvis besvikna. Det grinar emot just nu. Vi kuggar inte riktigt i. Får det liksom inte att flyta, och vi får liksom ingen energi eller någonting att gå på i matcherna. Alltså när vi jobbar så kommer vi hela tiden på mellis här. Och alla killar, jag ser hur de kommer efter bytena, och alla killar försöker göra sitt bästa, men när det inte riktigt kuggar i som det gör nu så kan det se lite galet ut ibland, och det gjorde det periodvis i den här matchen. Sen börjar ju matchen inte direkt på det sättet som vi vill ha den här matchen, med att vi får ett ihopslag som dalar in i mål, och därifrån sen så tycker jag väl ändå att vi kommer tillbaka okej, men vi blir ändå lite i det läget vi är igen, så blir det ändå lite frustrationer i där och lite försiktiga, tycker jag. Sen igen så kommer vi tillbaka och skapar en hel del bra chanser, men vi får liksom inte in pucken och någonting att gå på. Och det är där vi är just nu. Tron på det där. Och det behöver vi få, helt enkelt, inom match. Och det skapar vi själva, och det är ingen som kommer göra åt oss. Så att det är upp till oss själva. Tack så mycket. Finns det några frågor från golvet? Yes. Carl, det finns naturligtvis förklaring att ni tvingas gå på tre kedjor. Hur är läget med skedet? Sådär. Jag såg han bara lite hastigt här nu i omklädningsrummet, och han hade ont i huvudet. Så det är väl sådär med honom just nu. Vad säger du om Komarek och hans rutin i de här sammanhangen? Nej, men det är klart att det är ju en spelare som har varit på en hög nivå under lång tid. Och han lägger ner ett stort jobb över hela banan. Sen är det ju viktigt att han gör mål, och det gjorde han ju ikväll och gjort det lite assist och sånt i början på säsongen. Så en viktig pusselbit i laget. Johan, du kastar om lite i kedjorna här. Du spräckte första kedjan där. Hur tyckte du att det föll ut? Vi var ju tvungna nu när Emil inte spelade och spräcka den också, så att det är ju, men jag tycker väl att det är väl lite det som saknas, liksom kemin där med Linus där i andra, att hitta någonting som kan liksom jobba med honom där, och det letar vi efter. Vi gick till Viktor här i slutet av matchen, och han fick avsluta matchen med Linus, så vi får se här efter hur vi gör där, men vi har någonting att göra där, och vi försöker hitta någon att spela med honom som passar. Får du göra på att gå tillbaka till en första kedja med lite spets där, som du hade förut med Krig? Ja, vi har alla möjliga dörrar öppna just nu, men samtidigt så tycker jag ändå vi skapar. Den kedjan skapar ändå lite grann idag. Så att vi har våra målchanser, så det gäller att vi nyper dit dem när vi har chanserna. Det är lite det det handlar om nu. Att få hål på den där nollan på något sätt. Och det ska vi få nästa match. Det är många nollor nu. Det är två i rad här på hålet. Mål i powerplay. Nej. Och igen, vi har chanserna, men vi får liksom inte dit det. Jag tror någonstans när man vill lite för mycket, och då
skjuter man ner i blocken när man träffar någonting emellan och man kommer bli lite sen på returerna. Så att, men igen, det är en ny match på lördag. Då har vi chansen igen att spräcka den nollan. Carl, bara något ord om Ians insats? Tycker han agerar lugnt i längst bak där. Sen är det klart att han har ju bra förutsättningar, för jag tycker att vi har ett bra försvarsspel framför honom också, så med att ställa upp. Han får bra sikt på en hel del skott också. Så ja, vad ska jag säga, han håller nollan, så det är klart att det är en stabil match av honom. Ytterligare någon fråga? Då tackar vi båda herrarna för i afton.